SVT intervjuar diakon angående den senaste skjutningen i Första. Ljudet i klippet vi ska höra är resultatet av inkompetent ljudredigering. 9 miljarder. Men det är ju förfärligt. Man blir ju helt förstörd. Jag stod på perrongen och jag hörde automatvapnet sköts. Hur visste Lena Ljungström att det var ett automatvapen som sköts? Och jag såg människorna som uppe på perrongen. Många föll till, många la sig på mark. Många föll till, la sig på marken. Stämmer verkligen det? Kan SR bekräfta med övervakningsbilder? Många la sig på marken och blev rädda förstås. Barn blev ledsna. För när jag gick ut och såg jag hur man försökte rädda livet på två personer. Men som diakon och ansvarig arbetsledare för mötesplatsen Kornet stannade Lena inte upp för att bistå. Ja, polis och alla kom. Ja, men folk var ju bara rädda. Det var hemskt. Och det kom någon pappa som letade efter sina barn. När Lena nämner en pappa och barn så klipper SVT till denna bild. Hemskt. Och det kom någon pappa som letade efter sina barn. Och ja, det var ganska kaotiskt. Är det en korrekt beskrivning av en avrättning på öppen gata? Är inte väldigt kaotiskt en bättre beskrivning? Visst. Och själv vet jag inte riktigt vad jag var heller, måste jag säga. Lenas arbetsplats, Kornets hörnstenar. Öppenhet och omsorg. Möjlighet och förändring. Själavård och livsåskådning. Det heliga och sköna rummet. Men Lena vet inte riktigt vad hon var och skrattar åt det hela. Lyssna på ljudkvaliteten för 9 miljarder. Ni har ju i Svenska kyrkan hållit öppet för allmänheten, människor som behöver stöd. Vad är det ni har mötts av? Ja, jag ska säga, vi har ju haft öppet här i Centrumkyrkan som är Ekumeniakyrkan. Så vi Svenska kyrkan har varit tillsammans med Ekumenia och haft öppet där. Och krisledningen från staden har varit där, socialjouren, trygghetsvandrarna. Alla samlades där och utgick från Centrumkyrkan igår. Jag har också stött på flera som har undrat vad det är politikerna. Jag tänker att alla vi behöver hjälpas åt. Att civila samhället också, alltså medborgarna, tillsammans göra någonting. Och det var faktiskt igår kväll en kvinna som kom och pratade med mig om det. Vad kan vi göra tillsammans? Det känns som vi har svikit ungdomarna. Hur kan vi upprätta oss själva som vuxna? Jag ringer Lena Ljungström för att fråga var hon befann sig och hur hon själv hjälpte till i den akuta situationen. Vill du komma till en telefonist? Tryck 1 eller dröj kvar. Välkommen till Svenska kyrkan första församling. Ja, hej. Välkommen öppet tidigare 5-9 juni är måndag 9-12, tisdag stängt, onsdag till fredag 9-15. Välkommen åter. Vill du komma till en telefonist? Tryck 1 eller dröj kvar för att lämna meddelande. Hej och välkommen till Svenska kyrkan i Farsta och diakon Lena Ljungström. Jag kan inte svara för tillfället. Lämna gärna ett meddelande. Hej då. Ja, hej, jag heter Martin Stensö. Jag tänkte bara kolla om ni hade öppet nu. Jag såg inslag med dig på SVT precis. Du kan ju ringa mig på 0735 30 95 07. 0735 30 95 07. Tack och hej. Jag ringer Centrumkyrkan i Farsta för att se om hon kanske är där. Ja, det där var Ekumeniakyrkan, ett mobilnummer som de har på sin hemsida. De tryckte bort mig, de tryckte på upptaget. Centrumkyrkan Farsta ringer tillbaks till mig. Martin? Ja, hejsan. Kim Bergman, Centrumkyrkan Farsta. Du hade sökt mig här tidigare idag. Ja, hej. Jo, jag tänkte, egentligen försökte jag få tag på hon Lena Ljungström. Okej. Är hon där och ser nu, eller? Inte, jag tror hon är ute på torget igen. Ja, okej. Ja. När öppnade ni verksamheten där med anledning av skjutningen? Strax efter klockan 18 igår. Okej. Ja, så i stort sett en timme efter
efter att dådet inträffat, så var vi up and running. Okej, okay. Har det varit mycket folk där? Så? Det har varit mycket folk. Ja. Men du har ingen mobilnummer till henne? Jag hade bara hennes direktnummer till Svenska kyrkan. Nej, det är det enda jag också har. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, jag lämnar ett meddelande så hon kanske ringer tillbaka. Ja, men gör det. Mm. Tack. Okay. Hej. Hej. Tänk om det var Lena Ljungströms röst vi hörde i bakgrunden. Det var ganska kaotiskt. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensson.